Var borde pensionen ligga? 70 procent borde den 70%, ligga på. Ja. Det var vi har sagt att vi ska upp till. 70%. Och det är det som våra förslag hela tiden syftar till, att vi ska kunna åstadkomma detta. Och det är ju ändå obegripligt. Oskar Sjöstedt från Sverigedemokraterna får ordet och han börjar prata om elpriser och elräkning. Svara på varför ni röstade nej till den satsning som gjordes som, var resultatet av, som gav resultatet tusen kronor mer i plånboken förra veckan för pensionärer. Det är ju det som gör någonting på kort tid. På längre sikt så är det ju en höjning av avgiften till pensionssystemet. Man kan gärna sänka skatten om man vill det. Men dessutom ska man ju alltid på den här sidan sänka skatten mest för de som har mest. Det är ju det som är skillnaden på vår alternativ. Ni kämpade med näbbar och klor mot den eh, pensionshöjning som vi genomförde och som pensionärerna såg resultatet av förra veckan. Stå gärna för det tycker jag. Och berätta vilket avvägande ni gjorde när ni röstade nej till detta. Jag vill också säga att Pensionsgruppen är väldigt viktig. Jag tror vi måste liksom ta oss samman allihopa och få, liksom få den att fortsätta. Därför det går inte att säga långsiktigt 20 år, 30 år. Det är mycket mer än så om vi som står här, och jag ser ganska många yngre faktiskt i den här församlingen också, om vi också ska få pensioner. Då måste vi faktiskt bita ihop på något sätt och, och sätta oss i den här pensionsgruppen och se till att den kan leverera. Men höjda avgifter där är faktiskt ett måste. Man kan inte lova höjda pensioner men inte tror att man måste betala in mer.